och köra! Inte i pausen. Vi är mer vana vid Gillar du frukosten eller? Visst är den bra? Käkar du pannkakor eller? Är det en boll? Just det. Just det, sen blir det härligt. Det är härligt. Mycket härligt samfred. Ja. Det är bra att vara här liksom. Man kommer in lite i feelingen. Ja. Spelar ni golf eller? Ja. Jag var resledare för länge sedan och då bodde jag i Marbella och i Torremolinos. Så det gillar jag. Ja, det är ett område. Spelar ni golf? Ja, det var mycket golfare kommer jag ihåg. Nej? Det är en väldigt fin familj. Det där är ju liksom 36. Jag spelade innan barnen kom med då. Så att, nej, men jag tyckte det var väldigt roligt då eftersom jag spelade fotboll. Så det är mycket softball. Ja, det är Erik spelar ju och Karl spelar väl också. Isak spelar eller? Och Karl spelar tror jag. Det är ju en kul grej att göra. Det kan man ju ha hela livet. Det tror jag är jättebra. Det är så nära hemma också med golf. Ja, precis. Fina golf. Vilken är den bästa? Är det Skytteholm eller Trotsam? Eller är det... Jättebra koll. Nej. Ja, precis. Jag tror det är bra. Nej, jag tror de är fina allihopa. Ja. Man ser, det är lite härligt att se kids som tar med sig på golfvägen på bussen och så till vägen. Det är ju det. Nej, inte mina. Gör de inte. De touchar bollen efter. Nej, det är Jensen. Och jag frågade honom liksom. Han vill absolut det. De är mycket större. Ja, men man ska ju ändå ha dem liksom. Det ska ju ändå om de ska se ifrån dem.
Ja, men det är ganska, det är ju ändå folk som satsar så kommer det ut och det tror jag är bra. När man själv vill satsa så tror jag det är bra om vi är samma sorts människor. Liksom. Så att det blir ändå lite mer ordning och reda på kolektionerna samtidigt som det är kraven ökar naturligtvis. Men det blir ändå fokus på det. Och så träffar de likasinnade människor. Alltså Hugo har ju träffat, han gick i träffade engelska gymnasiet faktiskt. Och han hänger med dem. Han är 21. Han gick 3 år där och nu har han gått på KTH. Biokemi, alltså han skär i... Ja, det är väldigt han är lik. Han är naturlig. Det känns ändå tryggt att ja, det är bara undervisning på engelska. Ja, det är en engelsk undervisning, det är liksom vanligt. Men det känns skönt ändå att det kommer gå till så. Han går ju samma klass. Det känns lite så här tryggt. Nu har jag inga killar på Ekerö längre som är på skolan. Så nu vad går du någonstans? Skola? Vad sa du? Nällunda? Ja, just det. Ja, men det är en bra skola, va? Ja. Det är en väldigt skola ju, eller hur? Jag har bara hört gott om den. Ja, men det är bra. Oj! Ja, men det är ju en annan sak. Kanske som äldre så är det bättre. Ja, man får ju hoppas. Vad säger du? Men det måste ju passa.
Erik. Ska du sitta lite i vagnen igen?
Ibland har jag haft det så länge.